när du följer Jesus så kan du inte vara vän med världen. Det som det står i första Johannesbrevet 2:15. Älska inte världen eller det som är i världen, för då finns inte faderns kärlek i dig. Så att givetvis vi lever i denna världen. Man kan fortfarande gå på bio. Man kan fortfarande lyssna på en musik, en världslig låt, om den inte innehåller synd och så vidare som påverkar den negativt. Men om det är något neutralt, låt oss säga att de sjunger om bilar eller någonting som är okej att lyssna på, så kan man fortfarande lyssna på det. Men om man inte prioriterar Jesus utan någonting i denna världen, även om det är okej att göra det som är i denna världen, till exempel köra bil eller någonting annat som är okej att göra, som vi måste göra när vi liksom lever i denna världen. Men om vi sätter det före Jesus, det är det som menas, om vi sätter saker och ting i denna världen före Gud, så älskar vi ju världen mer än vad vi älskar. Vi ska inte älska världen överhuvudtaget. Men man kan fortfarande tycka saker är roligt att göra i denna världen, men det får inte gå före Gud. Vi får inte prioritera liksom saker i denna världen före Gud. Det är det som det betyder. Och i Jakobsbrevet 4:4 står det: ni trolösa, vet ni inte att vänskap med världen är fiendeskap mot Gud? Den som vill vara världens vän blir Guds fiende. Här är det en väldigt här är det ett exempel, är att till exempel om du följer Jesus och du inte vill predika till någon på ett visst ställe, säger vi, för att du känner att nej, men den personen kommer inte gilla att du predikar, den personen kommer tycka att du är knäpp. Då är du ju vän med världen och inte med Gud. Då bryr du dig vad den personen här i världen anser och inte vad Gud tycker. Då prioriterar du inte Jesus. Då är du vän med världen och kommer brinna i helvetet. Så du måste sätta Jesus först och inte bry dig om vad folk i denna världen tycker. Folk kommer tycka att du är knäpp. Folk kommer vara taskiga mot dig. Folk kommer stötta ut dig. Liksom. Du kommer bli behandlad illa, icke med respekt och så vidare, om du verkligen följer Jesus helhjärtat. Men Gud kommer älska dig. Faderns kärlek kommer vara inom dig. Helige anden kommer vara totalt verksam inom dig. Och du behöver inte vara rädd för någonting eller någon. Så kom ihåg det, att var inte vän med denna världen. Vi lever i denna världen. Vi kan göra roliga saker i denna världen. Men det får inte komma före Jesus. Kom ihåg det. Hej.